Alla barn går i skolan, men inte Pippi Långstrump. Hon tycker att hon hade skojigt och trevligt med sin apa och sin häst i huset där hon bor. Huset heter Villa Villekulla och just nu kommer det fram två poliser för att hämta henne med till skolan. Ja, här är det väl, tänker jag. Ja, här är det. Jag hoppas att ungen är hemma så vi kan ta henne med detsamma. Tänk en sån idé. En flickunge som bor alldeles ensam i ett hus. Det har man då aldrig hört talas om förr. Nej, som väl. Och det skulle just vara snyggt om alla unga gjorde det. Det går verkligen inte för sig. Det går inte för sig en enda minut. Men det ska vi väl snart få en ändring på. Kom, så går vi och knackar på Larsson. Jag hörde, vänta, det behövs inte. Där kommer hon, tror jag. Där kommer hon. Hallå där! Hallå, fel. Är det den här lilla flickan som har flyttat in i Villa Villekulla? Tvärtom. Det här är mycket lite moster som bor i ett hus i tredje våningen i andra änden av stan. Hörde, försök inte göra det roligt, du snäll. Förlåt så mycket. Ja, jag tänkte bara muntra upp er. Jag tycker så mycket om poliser. Klick, klick, klick. Nej, men vad är det? Poliser är faktiskt det bästa jag vet. Nästra barbekräm. Har du låt bli och killa under hakan? Ja, låt bli det där. Man får inte killa poliser under hakan. Nej. Och förresten så intresserar det oss inte ifall du tycker om poliser eller inte. Nu ska jag be på att veta vad du heter. Svara ordentligt. Jag heter Pippi Lotta, Victoria, Rullgardina, Krusmynta, Elframsdotter, Långstrump. Asså, det är alltså du som är Pippi Långstrump. Vem trodde du att jag var? Kejsarinnan av Abyssinien. Nu min kära fröken Långstrump, nu ska du följa med oss med detsamma. Vart då? Ska vi gå på cirkus? Jag pratar inte skräp. Det är meningen att du ska få plats i ett barnhem. Jag har redan plats i ett barnhem. Ja, vad säger du? Är det redan ordnat? Var ligger det barnhemmet? Här, det här huset. Här, vad? Jag är ett barn och det där är mitt hem. Alltså är det ett barnhem. Och plats, där är mycket som helst. Man skulle kunna ta varenda polis i den här stan och trava in dem i Villa Villekulla utan att det blir trängsel. Ja, ni är hjärtligt välkomna. Nej, nej, du förstår inte det där. Du måste komma på ett ordentligt barnhem. Får man ha hästar på ert barnhem? Ja, hästar? Nej, naturligtvis inte. Nähä. Apor då? Apor? Nej, visst inte. Det förstår du väl. Det skulle inte gå. Aha. Då får ni skaffa unga till ert barnhem på annat håll i stan. För jag tänker inte flytta dit. Ja, men förstår du inte att du måste gå i skolan? Varför måste man gå i skolan? För att lära sig saker och ting förstås. Vad då för saker? Allt möjligt. En hel massa nyttiga saker. Multiplikationstabellen till exempel. Ja, hörru du. Jag klarar mig utan den där plötifikationstabellen i hela mitt liv. Så det går nog i fortsättningen också. Jag tänker inte gå i skola. Det kan ni skriva upp. Ja, men tänk när du blir stor. Då har du ingen aning om sånt som andra människor vet. Tänk om det kommer någon och frågar dig vad huvudstaden i Portugal heter. Då kan du inte svara. Du kan inte svara bara för att du inte har gått i någon skola. Jag kan visst svara. För jag svarar bara så här. Om du är så förtvivlat angelägen om att få veta vad huvudstaden i Portugal heter, så skriv för all del direkt till Portugal och fråga. Förresten så har jag varit i Lissabon med min pappa. Det är ingen idé att prata med den dumma ungen. Vi får ta henne med oss till barnhemmet antingen hon vill eller inte. Ja, det blir nog det bästa vi kan göra. Ja, ju förr vi har det undanstyckat desto bättre. Nu kommer du med, förstår du, och det är tvärt. Men spring inte! Men nu slingrar hon sig! Hörde Pippi! Och det var den roligaste unge som jag har sett. Men vänta du! Ja, det är roligt med läggat. Nu kylar jag upp på taket. Hitt och Larsson, hitt! Var tog hon vägen? Där uppe är hon! Hon sitter uppe på taket på villan. Följ med mig, vi klättrar upp på stegen här. Ja, det är nog bäst att du klättrar först, Larsson. Var inte rädda! Det är inget farligt! Bara roligt! Om det är någon som söker mig så är jag på skorsten. Men skicka telegram först! Kuckeligu! Det här kallas motstånd mot polis och det är farliga saker. Vänta du bara. Nu dyker jag! Oj, Larsson! Nej, men Pippi! Hon hoppade. Hon är galen. Hur kan man ge sig till att hoppa på det viset? Att hon inte slog ihjäl sig. Ja, det var väl en synd, va? Ja, då är det ingenting annat att göra än att klättra ner igen. Aj, aj, nej, men hjälp mig! Nu gick byxorna sönder. Sitter du fast? Ja, det ser du väl. Tror du jag håller benet ner i skorsten för nöjes skull? Vilken tur att jag inte eldar spisen idag. Helstekt gris tycker jag om, men helstekt polis är brådsmält. Och vänta du tills jag får tag i dig. Sug i här, Larsson. Aj, var försiktig människa. Du behöver väl inte rycka av med benet? Jag gör inte det för all del. Du kan själv försöka ta dig ur skorsten när du är så dum så du går och kliver ner dig. Håll mun, Larsson. Jag ska nog klara det här själv. Och sådär, ja. Och äntligen, det var då ett elände. Ja, skynda dig nu, Karlsson. Pallra dig ner för stegen igen nu. Ja, det är nog bäst att du pallrar dig först. Mm.
Stegen! Larsson, stegen! Pippi ryckte undan stegen! Åh, din otäcka unge! Vill du genast på eviga minuten sätta tillbaka stegen, annars ska jag slå dig både gul och blå. Varför är du så arg? Vi leker ju bara. Då ska man vara vänner. Va? Va? Har du knäck i lurarna? Tycker du inte det är kul att leka kull? Sätt dit stegen, ångbyting, annars blir du olycklig. Varför vill du inte vara god vän med mig? Säg så här, sätt tillbaka stegen, snälla rara Pippi, så ska jag göra det med detsamma. Snälla rara Pippi, sätt dit stegen. Det var en duktig ponke. Hur är det med den andra lilla bobben då? Kan han säga snälla rara Pippi? Snälla rara Pippi, sätt dit stegen. Det ska jag viska. Om du aldrig fått smörj för så ska det bli nu. Aj, aj, då. Nu smiter hon igen. Oh, vänta du bara, Pippi Långstrump. Nej, det är inte tid att leka på längre. Och den rackar ungen. Var är den omöjliga ungen? Spring inte i vägen på mig, Larsson. Pippi Långstrump! Pippi!